Tiden med coronapandemin har varit omtumlande. Många har drabbats hårt och alla har påverkats. Livet har inte varit som vanligt. Personalen i vården och omsorgen har gjort enastående insatser, men det har frestat på. Situationen har varit pressad länge. Nu är vi på väg ut ur pandemin. Mer än var tredje vuxen svensk är fullvaccinerad. Och steg för steg avvecklar vi restriktionerna. Utvecklingen går åt rätt håll. Det här året har visat att när vi hjälps åt, då är vi som allra starkast. Och nu ska vi visa att vi kan ta Sverige framåt tillsammans.